Neither. He used to always cheat on my mom and beat her. I can relate to what you're saying in your
songs. So when I have a shitty day, I drift away and put them on, cause I don't really got shit else, so that shit helps when I'm depressed. I even got a tattoo with your name across the chest. Sometimes I even cut myself to see how much it bleeds. It's like adrenaline, the pain is such a sudden rush for me. See, everything you say is real, and I respect you cause you tell it. My girlfriend's jealous cause I talk about you 24/7. But she don't know you like I know you, Slim, no one does. She don't know what it was like for people like us growing up. You gotta call me, man, I'll be the biggest fan you'll ever lose. Sincerely yours, Stan. P.S. We should be together too. My fans, this will be the last package I ever send your ass. Been 6 months and still no word. I don't deserve it. I know you got my last two letters. I wrote the addresses on them perfect. So this is my cassette I'm sending you. I hope you hear it. I'm in a car right now. I'm doing 90 on the freeway. Hey Slim, I drank a fifth of vodka. You dare me to drive? You know the song by Phil Collins in the air of the night about that guy who could have saved that other guy from drowning but didn't? Then Phil saw it all, then at a show he found him. That's kinda how this is. You could have rescued me from drowning. Now it's too late. I'm on 1,000 downers now, I'm drowsy. And all I wanted was a lousy letter of a call. I hope you know I ripped all of your pictures off the wall. I love you, Slim. We could have been together. Think about it. You ruined it now. I hope you can't sleep and you dream about it. And when you dream, I hope you can't sleep and you scream about it. I hope your conscience eats at you when you can't breathe without me. See, Slim? Shut up, bitch. I'm trying to talk. Hey, Slim. That's my girlfriend screaming in the trunk. But I didn't slit her throat. I just tied her up. See, I ain't like you. Cause if she suffocates, she'll suffer more. And then she'll die, too. Well, gotta go. I'm almost at the bridge now. Oh, shit. I forgot. How am I supposed to send this shit out? Pregnant now, how far along is she? Look, I'm really flattered you would call your daughter that. And here's an autograph for your brother. I wrote it on the starter cap. I'm sorry I didn't see you with the show. I must have missed you. Don't think I did that shit intentionally, just to diss you. But what's the shit you said about you like to cut your wrist too? I say that shit just clowning, dog. Come on, how fucked up is you? You got some issues, Stan. I think you need some counseling to help your ass from bouncing off the walls when you get down some. And what's this shit about us meant to be together? That type of shit'll make me not want us to meet each other. I really think you and your girlfriend need each other. But maybe you just need to treat her better. I hope you get to read this letter. I just hope it reaches you in time before you hurt yourself. I think that you'll be doing just fine if you relax a little. I'm glad I inspire you, but Stan, why are you so mad? Try to understand that I do want you as a fan. I just don't want you to do some crazy shit. I seen this one shit on the news a couple weeks ago that made me sick. Some dude was drunk and drove his car over a bridge and had his girlfriend in the trunk. And she was pregnant with his kid. And in the car they found a tape, but they didn't say who it was to. Come to think about it, his name was... it was you. Damn. Ska vi se. Ja, det börjar bra. Hostan inte borta än. Tycker den borde ge upp snart. Så. Då ska vi se. Kväll ska vi köra lite slappt. Lite World of Final Fantasy. Och så ska vi ha en raffle. Vi kör raffle någon gång runt klockan 8. Så om ni vill vara med och välja nästa spel som ska spela ordentligt, så får ni vara här klockan 8.
är det ingen här klockan 8, då vinner väl jag. Då får jag välja. Nu ska vi se här. Inte min heller. Helt sjukt, det kommer som att det är tysta mycket precis. Jag försöker vända mig bort om jag känner att det kommer en stor hostning. Får ni tala om för mig om ljudet är bra och bilden. Jag vet inte riktigt om jag har fått till bilden bra, om det ser lite ihoptryckt ut eller så. Det är nog inte så lätt. Lite lågt på spelet. Kollar vi på det efter den här cutscenen. Inget speljul, okej? Okay? Jag ska fixa. Ah, boss fight. Jag har lågt på, för jag tycker om att... Så se om vi kan göra någonting den här vägen. Där var det maxat. Vi får dra upp lite. Det var micken, den ska vi inte dra i. Vi gör så här. Är det mer lagom? Annars får jag försöka höja i options på spelet. Men då måste jag spela färdigt bossen först. Här var det inte mycket information nu. Det var en bunt frågetecken. Det går att fånga honom. Jag ska höja lite mer i options. Kanske bra. Hej förresten, grattis till vinsten. Yes, jag körde två rundor i Strafe innan jag börjar här. Nu är det nog bra. Svårt när man bara har ett sorts ljud, bara musik. Ja, nu ska vi se. Den här killen har inte så tokigt mycket hitpoints. Han healar sig själv om man använder eld. Och vatten funkar bra. Då vet jag vad jag ska göra. Jag har några sådana här vattenbomber kvar. Ja, 2-6. Fire! Jag försöker kasta sådana. Ser lite otryggt ut, va? Ska vi kasta en spell här? Se. Vi kör crosslash. Ser du det så ut? Det är 280 poäng skada. Som ni ser så har jag lite lustiga figurer på huvudet. Man skulle lätt kunna säga att det här är en blandning av Final Fantasy och Pokémon. Det tycker jag är en bra beskrivning. Nej. Unimprisonable betyder att man kan inte fånga honom. Slår vi en gång? Oho! Totem Monster Fantasy. Oh crap. Yep. That hurt. Williams on that corner. Precis. Helt rätt vega. Man måste uppfylla diverse krav. Okej. Tjena Vega, by the way. Det där var ju smidigt, han exploderar när han dör. Vi måste typ ha fullt liv när vi slår det avgörande slaget då. Det jobbigaste är de där man måste kasta någon sorts buff och så har man inte det. Kan man inte fånga dem när man råkar springa förbi det. Jättesugen på detta, men nästan köpstopp. Det hade jag också tills Max Payne var på rea. Har Humble Monthly, men that's it. Jopp, ja, men det är bra att ha
Det är bra att ha köpstopp ibland. Annars kan det bli jobbigt ekonomiskt. Då blir det jobbigt ekonomiskt, så blir det jobbigt på andra sätt också. Jag vet det. Kan man skippa det här på den vänster? I. Skip, yes. Let's get to the fight. Det är rätt nysläppt på PC, så det är ju fullpris fortfarande. Men annars finns det ju på PlayStation också. Jag vet inte vad det har funnits länge, så det här borde jag gå ner lite i pris. Nu ska vi se här. Nu kör vi Dragon Scales, och så måste vi... Nej, det går inte. Måste vi... ha fullt liv när han dör. Så. Mycket vi måste göra tydligen. Kostar lika mycket på PS4, okej. Ja, Square Enix tycker inte om att rea ut spel, det har jag också märkt. Vi ska se. Vi fortsätter så här, det är effektivt. Eller kanske lite den fega vägen. Han dör nu, nej. Just det, vi har inte... Räcker ju med att en överlever så är det ju lugnt. Det här är en casual genomspelning som jag gör på min fritid, liksom. Det enda målet jag har är att jag ska fånga många, liksom. Jag ska inte fånga alla, men jag ska fånga många. Se om jag hittar någon rolig stack. Lite så. Jag spelade det på PlayStation ett tag, men... Jag vet inte vad som händer, men jag trivs bättre än att spela på datorn, så jag var glad när det släpptes till PC faktiskt. The Key of Flames. Jag tror vi har kommit till där jag inte har varit innan, om man säger så. Man kom hit på PlayStation-versionen. De har lite anime-film mitt i alltihop ibland. Spelar det riktigt bra. Okej, Vega. Lycka till och ha det så kul. Tack för att du tittade in. What? Save. Ja, vi fick en achievement. Här ska vi se, jag har hittat 22% av alla Mirage. Det är det de kallas i det här spelet. Istället för Pokémon. Ribbit Jiggle Panic. Gekopuyo Panic. Var det tredje gången man flyter i land? Nej, andra gången är det nog. Det verkar vara tema det med. Dakara shinutte no. Och det är okej med ljudet fortfarande. Nagasareru no wa iya. Var är vi nu? Doko koko. Saki made no basho to zenzen chigou ne. Windswept Mire. En annan cool grej att man kan okej, så här. Så kan man spela som, vad är det heter? Chibi Chabi. Jag vet inte. Det är inte anime, utan det är någon annan figur. Så kan man välja om man vill vara stor eller liten.
så har man olika... Stacksen funkar så att du har... Längst ner har du en large. Chibi heter det. Och en medium och en small. Och så måste du stacka dem i den ordningen. Så det här ser mina stacks ut när jag är liten. Då är man medium och sitter i mitten på stacksen. Ja, det är svårt att hitta large. Bara, så jag har bara hittat igen den så länge. Eller lyckats fånga igen den så länge. Så det fattas igen där borta. Men jag tycker om att springa runt som stor. Och då ser stacksen ut så här. Så är man large och i botten. Och så staplar man två på varandra. På sig. Jag spelar till 11 timmar. Och så ser vi vad vi ska hitta på. Man kan också välja vilken karaktär man ska styra så. Tjenare Grushove! Hej Kurt! Jag var ju kyckling och körde på IC. Om det är någon tröst så provade jag Hardest Balls, det sista jag gjorde, men det var... Nej, det var inget kul. じゃ、あれをやった方がいいのか?そうなのです。まずはいつもの Börjar gnäller alltid på honom också. Rainer Stack has left the party. Ja. Det är... Japanska meningar kan vara långa ibland. Hur var det man där fick man vara kartan? Det var inte så mycket. Ja, vi sparade ju precis innan så det är bara att... Hoppa på. Nu kör vi ja. Vi slåss mot grodan. Gecko, gecko, gecko! Das look miffed. Jag blir miffo. Lucky toe. Once per battle, reduce the mirage hit points to create a prism opportunity. Ja, vi ska bara slå på den då så kan vi fånga den sen. Kul att man vann en raffle och roligt att man vann en spark. Vi ska ha en raffle idag igen. Typ klockan 8 ska vi ha en raffle. Kanske du vinner den med. Critical 73. Vi provar en vanlig attack. Får vi se vad som händer. Han 3000. Varför? Svag mot ljus, men vi har inte mycket ljus. Då hoppar vi, då är det ju tråkigt. Kom igen grodan! Och så kan man hålla inne... Vad blir det? Right button, så snabbspolar man i striden. Inga ljusattacker alls. Kör fysiskt. Du får gärna kika in och vinna igen, grus. Jag vann nog Spyware idag med. Fick ett spel. Så nu behöver jag inte vinna mer så jag ska ta det lite lugnt med luckorna. Prova. Oj, då kan vi fånga den. Men jag tror att jag har lite för mycket hitpoints kvar va? Ja, nu sover vi. Man vaknar när man tar stryk eller vad? Ska vi se, så här funkar det. Kastar man en bockeboll. Då ska den klicka 3 gånger. Det verkar vara någon industristandard. Ja, men jag vill låta någon annan vinna också. Det finns ett spel kvar jag skulle kunna tänka mig, men det är inget så här måste ha. Så att...
Jag tänkte framöver så hoppar jag bara in på typ tredje dragningen eller vad det blir. Ingen XP. Vad ska vi se? Anyone lucky enough to chance upon this toad would be blessed with good fortune. Unless, of course, you hate amphibians. In which case, there's nothing fortunate about it at all. eller så hoppar jag in direkt och så kör jag en exlo. Låter någon annan som inte vill välja välja. Och så tjafsar vi i 40 minuter. Självklart ska jag ha för lite spel på Steam. Så gud, jag har för många. Ska man kunna ge dem vidare på någon vänster? Ja, vad ska jag göra med den här grodan då? Jag vill inte ha den ser dålig ut. Well, use the default name, looks good. Man kan döpa allihop som man fångar. Då har jag fullt i mitt party så jag måste skicka den till till datorn om vi ska använda Pokémon-termer. Vilket man får göra. Det är riktigt bra här. Gillar man Final Fantasy och gillar man Pokémon så kommer man nog gilla det här. Oh, Snow från Final Fantasy 13. De har karaktärer från lite olika spel med, så det är en salig blandning. Ja, det här har jag sett förut med, känner jag. Som det hjälper att ta en halstablett kanske. Släpp inte det snart så måste du lägga apoteket och hitta något starkare. Djupa frågor. Det går ju att få med engelskt tal också, men det tycker jag inte om. Jag tycker det bästa om det är japansk tal och engelsk text. Äta till lunch imorgon. Jag gjorde en matlåda med kotlett och ris och grönsaker. Så det ska jag äta till lunch imorgon. Så vad har du för lunchplan? Har du några? Inga planer alls. Okej. Har du något i kylskåpet som går att laga till? Så är du färdigt sen. Jag måste tillbaka till stan och tömma väskan så jag kan fånga lite nya mirages. Tomt i kylskåpet. Då går vi till skafferiet. Tomt där med. Nej, men vad korvstrågan har för gott och lätt att göra. Det kan jag rekommendera. Kommer in vid 8 och vinner. Bra grus, Ove. Man ska vara positiv. Ris? Ja, okej. Du behöver inte ha ris, då kan du ta något annat. Hur ser kartan ut? Oh, vänta lite. Det är en dörr där borta. Vi måste dit. Kan du springa lite långsammare eller vad? Jag antar att du inte gillar ris då. Potatis? Man kan ha kofstrågan av till potatis också. Man kan ha lite makaroner. Man kan ha lite bulgur. Då åker vi tillbaka till hubben.
gjorde slogan off. Det blev så galet gott med magen. Jag är inte ett jättefan och det är ingen bra idé när jag ska streama det. Nej. Så att streama ska man ha en bra mag, glad mage. Så här borta har vi väskan. Jag kan stoppa in dem i. Jag har allt ris. Ja just det sa du i någon annan stream. Eller om det var din egen. Allt det här kan vi bara stoppa i lådan. Den här är extra large. Den summonar man på ett speciellt sätt. Kostrogen har vi slowcooken. Nu slänger man bara i alltihop det här med på en gång. Eller hur funkar det? Så har tre slots över. Man har inte mycket plats att leka med. Alltså. När jag hittar en till large så kommer jag ha två platser över. Bara. Man får vara lite, tänka lite. Här inne har vi lite så här sidequest stuff. Sen finns det ett kolosseum där man kan slåss i speciella strider och få lite speciella såna här mirages. Men det har vi inte gjort än. Fundera på. Jag ska kolla en grej i början här. Nu ska vi se, vad är det här? Jo, det var det. När man kommer här i början så finns det en mirage som är alldeles för stark. Den här tutorial-grej. Vi ska se om man kan fånga den nu. Man slänger i allt tomatgojs, fond, korv och lök. 6 timmar lägger man till redning och kokar riset. Vi gulliga små ekorrar. De har jag redan fångat. Som det här. Det är ingenting. Där är den. Kommer bara inte ihåg vilket level den var på. 26. Vad är jag på för level? 22. Ja, vi sparar ju precis innan vi går hit. Vi provar. Det är bara klubba de här ekorrarna först. Lök. Jag har aldrig lök i min korvsmål. Kanske man skulle ha. Fast jag gör alltid min i stekpannor. Fan, kanske vi ska ha i lite rödlök nästa gång. Det är ju gött. Enter the Murkrift. Yes. Behemoth. Lalala. Och så kan man ställa in så att det liksom det väntar medan du är i menyn och så. Eller så kan man ha det aktivt så man får tänka hela tiden. Och Libra är det bästa som finns. Man får reda på allt. 8-3. Svag mot mörker. Vad spännande grej. En av oss har mörker. Dark. Testa. Han slår för 90. Okej, jag tror vi vinner. Du har inte dark, va? Du får slå vanligt då. Så har man AP, det är den röda mätaren. Det är typ magic points. Jag kommer inte ihåg vad det hette i Pokémon, men det var väl typ PP heter det, PP tror jag det är. Man kan ha säkert en stark attack i Gilmes. Får man tillbaka lite AP varje runda och så får man försöka vara lite strategisk.
tänker vi... Ska vi få fånga dig snart eller? I en dag till så är det nog dags. Och när det här vita skenet kommer, då kan man fånga. Sen är det precis som i Pokémon. Ju svagare de är, desto lättare blir det. Och han har inte så mycket liv då. Så tror det går. Man har också oändligt antal pokébollar som man kan försöka om och om igen utan att behöva gå och köpa ny. Varje gång man möter en ny fiende så får man hans pokéboll, så man kan fånga den om man vill och kan. Så det är smidigt. Oh. Han börjar som medium, sen blir han large, sen blir han typ extra large. The hulking beast with large powerful horns, also heavy mouth breather. But even heavier than that is its fearsome heavy counter, which is enough to make even the spooniest bard sorry he swung his loot. Use default, looks good. Jag har inte så mycket för att döpa dem. Jag gillar när man har... Sweet revenge achievement. Och alla för att vi dog på den. Vi dog på den när vi gjorde tutorial fighten. Där, stack setup. Kan du ha den? Titta. Vi ser om man kan ha dem som mount också. Då måste vi se om man har den skillen. Vissa large har nämligen en skill. Här har de skillträd. Där har han joyride. Precis vad vi behöver. Wildhorn, en attack som ger fysisk skada. Nu har jag bara sett om jag kommer ihåg vilken knapp det var man skulle trycka på. Choco har många skill points. Kan vi sätta ut lite. Och här ser man, han kommer att evolva två gånger till någonting lite större och sen någonting väldigt stort. Och det gör man också här. Så här till exempel, Transfigurations. Min emote tog... var det 4 dagar? Jag tror det var, men det var ju... 4 dagar tror jag. Vad ska vi lära dig då? Defense. Såhär, titta. Börjar du bli orolig? Jag tror inte du behöver vara så orolig. Laggar det? Sega lite? Det ska du inte göra. Men det funkar det som det ska, ja. Nu ska vi se. Byter vi till smått. Oho! Har vi ett mount? Hoppas ni dyker upp till i alla fall på lördag. Det tycker jag väl att den borde göra. Ja, vi får åka tåg då. Hej, keep hiking. Vi måste hitta en sån här teleport. Så vi kan åka tillbaka till det vi ska vara. Ska du vara med på Raffle, Spyware? Här vet jag att teleportstenen är här nere. Här är den första stan. Så måste man alltid åka tillbaka till pubben först. Det är lite konstigt, man tycker man borde kunna få åka dit man vill direkt, men det får man inte, ser du? Ja. Jo, du har ju lite kul stuff. Japp. Det känns långt nu. Pinnar han på det igen. Jag tror vi gör så här, för min behemoth är på ganska lågt level. Så vi... slåss lite grann utan honom först, så att han... För ens stapel är alltid lika bra som... Oj, som alla delarna. Så om man
獣、なんで急に飛び出してくるんだよ。そう、まあ、två skallar som har typ Ignis Fire, så blir man väldigt svag mot eld. Samma sak om man staplar några som har hög resistance, så blir man väldigt, väldigt resistant. Staplar man många som har fire spells, så får man nästa level fire spell och så vidare. Så man kan ju... man kan stapla strategiskt på många olika sätt. Vill säga, flan! Physical attack to create a prism tunity. Hur hårt slår vi? Du kan ju inte missa när jag ska ta reda på hur hårt jag slår. Flan. Och så har vi svag mot blixt. Det har vi inte heller. Jag gillar spells, men jag har typ ingenting av det man behöver någonsin. Mer skada än att slå. Det gjorde du. Vi ska se. Då ska vi ha ihjäl alla utanför igen. Sen ska vi fånga den sista. Deathbeak. Neutral physical damage, poison eller death. Vi ska se vad det blir. Det blir en typ fysisk skada bara. Vi ska på den. Så. Den som är aktiverad redan, så vi kan få... Nej, du har ju också blisset, det är ju jättebra. Slår vi? Lite tveksamt om det går att fånga honom med nästa fullt HP, men vi gör ett försök. Nej, vi får slå på honom lite till. Eller hålla på och spamma, men det är ju ett skutt. Vi slår lite. Det är lite stryk i och för sig. Jag är rädd för att om jag använder en spell så dör han. Ja, fan, vi kommer möta fler, vi testar. I knew it. Ja, vi måste upp ett par level. Vi fångar fler flans nästa gång. Jag tror inte det, ja, jag vet inte. Jag har inte kollat om det finns några så här som man bara kan fånga i ett ställe en gång så att man kan missa dem. Men riktigt så investerade jag inte än i spelet. Bile. Oh, he's canceling. Blizzard. Blizzard, så slår vi ner alla utom en igen. Så får vi prova en annan strategi. Vad har vi för coola bilder? Det måste vara physical. Cross slash. Okej. Nummer här har jag då. Fysisk skada. Då kör vi några sådana här till då. När ni håller på typ hälften så blir det lättare. Så jag tror inte vi behöver hila riktigt än. Så, en sån till. Så inte krypa nu bara. Ska det nog gå bra. Ja, han dog nu. Ja, bra. Då tror jag vi har fångat honom. Han är min nu! Prisming successful. Kör i det,
Gutboost, ska se vad det var vi fångade. Highly resistant to physical damage, so magic is your best bet. What flavor is a turquoise flan anyway? This thing looks like it's packed with artificial pigments and preservatives. Så det är en transfig från en annan sort. Cool. You are chimeric wings. Squadra. Okej. På något sätt så ska det finnas en bro då. Nej. Inga mer flans, för de har vi fångat. Oh, de små flans. Små flans. Vad är det man har jävla om stora? Miniflan! Långt bort! Oh, de har redan fångat, så de har ingen flan. Oh, ska vi kasta hundra på en av de här små? Se vad de gör. Han måste inte bilda också. Hur fångar man en sån här? Use physical attacks. Svag mot eld, stark mot is. Mm. Först slänga en healing först så det dör. Pinsamt. Du har ingen behov av en potion. Och självklart har man potions och sånt. Som i alla andra Final Fantasy. Om vi tar döda rav igen så kan vi leka med den andra sen. 2300! That should do the trick. De fysiska attackerna. Nice. Du hade bara 500 liv. Den här killen. Var lite försiktiga. Tog bara sån här igen. Så spolar vi framåt lite. En till, jag vill ha ner det på mindre än hälften i alla fall. Ja, man kan spola dem också. Provar vi. Nej. Det är inte bra, vi provar igen. En, två, tre, nej! Nedrigt! En attack till då. Nu då! Kom igen, tredje gången gillar. Eller vad du nämligen brukar säga. Två, tre, nice! Han är min nu! Känns inte som att man kommer använda dem till den värsta. Wobbly little pudding creature with a high capacity for physical pain. Cover his face with a napkin, toss a little caramel on it, and you'll have yourself an appetizing treat. The actual flavor, however. Jag gillar de här beskrivningarna, de är rätt roliga. Use the default, looks good. Gött mos, var är den här bron då? Där. Det är klart det är den här symbolen där, den såg jag innan. Det finns ju såklart vissa... Ibland måste man... Ja, ibland måste man ha flygande Pokémon för att komma förbi, eller Pokémon Crisp. Och ibland måste man ha en som kan göra is, och ibland måste man ha en som kan göra eld och så. Så det finns ju... Pussel! Vissa ställen kan man inte komma till första gången man är i en grotta, men det... Så är det ju som sagt i alla Final Fantasy-spel. Jag måste få dass efter den här striden i alla fall. Det ser som jag blir pissig när jag är först. Åh,
vara sticky gooey och slow. Det var det nu, eld, nu var det inte 12. Okej, ja. Eld också. Eld och is verkar vara... Det är ju lite som Pokémon Ranger, fast där kan han bara användas en gång. Kan man bara använda Pokémon sen en gång? Eller vad är det du syftar på med en gång? Nice, det levlas upp hejvilt. Alltså läsa ditt svar när jag kommer tillbaka från toaletten. Strax tillbaka! Försöka hosta av sig lite innan man kommer fram. Ja. Alltså typ, det ligger ett träd i vägen. Ragea in i en Charizard och börjar bränna upp trädet, sen lämnar den dig. Okej. Det är lite trist att de sticker efter en gång. Här stannar de i alla fall kvar. Här har vi en sån här knapp jag pratar om. Där man måste uppfylla ett krav. Så vi ser vad de säger. Remedy. Switch conditions, 14 vikt eller tyngre, 25 vattenresistans. Okej, vi behöver något stort tungt först och främst. Du väger 7. Och du har viktresistans. Fan, kan du väga? Ja. Bra, och så ska vi bara ha något som väger... Vi gör så. Switch condition met. Press E to activate. Ja, och så händer det något. Oftast öppnas det en väg till lite extra loot. Mm-hmm. Vi har en save point bakom oss och antagligen en boss fight. Så vi utforskar det här vårt först. Är det något nytt? Är det något man kan fånga? Grodor? Ja, då har vi alla flansen. Och här i den här menyn så ser man... Water Toad har en liten så här symbol för sin livsmätare. Det betyder att vi har inte fångat dem. Och Flan har det inte eftersom vi har fångat dem. Då kan man hålla lite koll på det sättet. Vad gör ni i grodor då? Ska vi snart ta reda på. Give me all your secrets. Inflict Berserk to create a prism tunity. Hur ska jag göra det då, tror? Kan jag göra det? Har jag något item som ger Berserk? Jag har ingen skill som gör det. Den gör det. Bra, så vi slår ner honom lite först. Svag mot is. Bra, jag har ihjäl en groda då. Så.
jobba på den andra. Slår den lite först. Försök gör ju ingen. Oj. Wargong. Sometimes, det är inte alltid den funkar. Nice. Nu fångar vi dig. Nej, hallå. Nu fångar vi dig. En, två, tre. Yes. Då har vi två grodor. Jag som inte vill ha en enda groda. Sånt är livet. Mer levels upp. Nice. Då har vi fullt igen. Fullt så fort. Ja, det var... Ribbit, ribbit. This crooner sings from the swamp. The blam! You got status ailment. Wait a minute. A water toad? Doesn't that just make it a frog? Okej, okay, ja. Leave it with Seraphie. Vad roliga ögon. Hej, kom det flans. Hallå. Flans. Ambushed. Just det, fienderna kan också stärka sig såklart. Varför ska man inte kunna det? Gissa på att vi är svaga mot frost eftersom båda är det. Nej. Jag har det helt plötsligt frost resistance. Eld och blixt är han svaga mot. Nu måste vi heala lite först. Jag gillar att den här livspoängen är ner på gul. Sticky gul! Foxfire! Just det! Who's your boss? Boost, och du kan inte fånga... Du kan inte fånga stacks, så om, du vill, om det sitter en mirage i en stack som du vill ha så måste du få stacken att välta först. Men det är oftast hinner du slå ihjäl den innan det händer. Wow. Vad är det så scheisse? Måste heala oss lite först i alla fall. Fan är en elacking. Det är coolt. Inte coolt. Okej. Libra. Marlboro Menace stack. Marlboros finns också i alla fall. 16 000 livet. Svar mot vatten, ljus. Vi har några sådana här items kvar. Vi använder dem. Jag förstår inte varför de är svaga mot vatten när de bor i träsk. Ajajaj. Jag tror nästan ihjäl mig. Det här kan bli svårt. Tentacle. Nej. Punch. Stod det vilket level han var på? Nej. Vi har ju mycket Phoenix Downs alltså. Men kommer det roligare då? Kanske bättre att vara unstacked. Finns det fler targets bossen kan slå på. Mindre chans att jag dör. Eller mindre risk att jag dör. Jag har dock väldigt mycket mindre hitpoints.
men i och för sig så kan man kasta fler items. Hur många vi kvar? Fem. Nu räcker det. Det var lite jobbigt. Japp, här blir min cockatrice! Fem och sex kvar, det är ju två. Då behöver vi kasta till tre till dag i värsta fall. Två i bästa fall. Vi ska köpa fler sen bara. Jag börjar ta slut. Det blir ju tre stycken. Critical 4000! Phoenix down så finns det fler targets igen. Vad tar på något gött av den här då? Det här borde vara sista. Är det slut? Nej, vi hade en kvar. Precis. Räck nummer fem. Mirage Collector Achievement, Flannel Princess Memento, Marlboro Menace Memento. Nice, då kan vi fånga dem nästa gång vi ser dem. Jag får mig. Jag bara ta bort lite... Use to transfigure. Nej, vi kan utveckla till dem, kan vi göra. Det är typ som Evolve-stenar eller vad det var. Så min Pokémon-kunskap är så dålig. Jag bara fastnar aldrig i Pokémon. Därför är det så dåligt. Mm. Nu ska vi se. Det är typ bara 5 minuter kvar till vi ska ha en raffle. Mer flans, hallå. I have had enough. Men nu vet jag att det är fire. Nu är det fram tills det blir våran tur. Nej, inte items, abilities. Foxfire. Foxfire är någon udda version av Fire. Man räknar som en Fire. Ja, en level upp. Tjena Ingrid Sove! Har du jobbat bra nu? Det är någon minut kvar bara. Save. Gick upp till 25% Mirage Manual, vilket är nice. På den här cutscenen så kör vi Lassandra kanske? Okej. It's all but! Ja, vi ska lika spöka den här killen här. Raffle hype! Så var killen är svag mot först. Det är 3 minuter kvar enligt min klocka, så ni får hypa lite så till. Han är svag mot allt! Hur kan det vara möjligt? Det är något skumt här. Fiender brukar inte vara svaga mot allt. Kör vi en fire då? Okay. På arbetsbänken och tänkte, nej, jag ska ta en kaffe och en snus. Snacka lite skit med kollegorna. Ja, det låter som en bra arbetstimme eller så. Alltså, det här kan ju inte stämma någonstans.
då. Det är fas 2 på det här. Annars är jag död nu. Nästa attack tyvärr. Jag har levlat så jävla högt. Eller? Nej, jag är fortfarande skeptisk. Ja. Det finns en hel del bra där. Vi gör så här. Vi kör listlänken. Så har ni... kan ni titta lite till. Okej, okay, that's it. Jag är fortfarande tveksam. なんか手応えがおかしくなかった?そうね。最後は元の形に戻ったらしい。ちゃんと倒せてないってことかな?ちょっとぶっ飛ばし足りねえ感じかもな。ね、どうしてあのプリンを倒そうとしてるの?あいつは放っておくとどこまでも大きくなんだよ。前に今より何倍もでかかったあいつに村が襲われた。 でもこうやってたまにぶっ飛ばすことは大きくなるのはある程度防げるってわけだよ。大大大大大迷惑なプリンだな。まあでも今日はお前らのおかげでいつもよりやっつけられたから、しばらくは街を襲ったりできねえだろう。さてと、ここから先の沼地はもう乾いてるみたいだから普通に進めると思うぜ。じゃあまた縁があったら会おうぜ。 Snow's champion medal has been unlocked. You can purchase this from the girl who forgot her name. New wares are available. Nice. Säg ja. Jag gillar att man måste säga ja två gånger här. Jag förstår inte varför det ska vara så. Men... fair enough. Vi springer i land här så kör vi Raffo. Men det blir en cutscene till, det tänkte jag inte på. Nej, ja, nu ska vi se. Klockan är 8 va? Då ska jag bara sätta upp lite i Nightbot. Jävla hosta, jag blir förbannad. Sorry. Så tröttar jag på min hosta. Nu ser keyword, vad ska vi ta, vad ska vi ta? Det är den, ja, bra. Keyword. Vi kör flan. Så det borde duga. Så ni skriver bara flan i chatten så får ni vara med. Hoppas jag. Yes, där börjar ni trilla in. Gött, mos. Vi springer framåt lite grann. Så ni hålls lite på halster, ni vet, sådär lagom. Tror inte det är så många fler här än er tre, så att... men... vi kan kolla kartan lite grann. Och nu ska vi se. Där kom vi ifrån. Nu är det hit vi ska ut. Vi springer ut här. Nej. Titta. Nu försenar de lagningen. Oj, det var någon chanset innan va? Man, nej, de har jag faktiskt. Nej. Va? Jag har fångat flans. Jag förbi där. Jag har väldigt förbi där. Jag har skitsamma. Jag gissar på att de är svaga mot eldet eftersom de är plants. Yep. Så springer vi vidare sen. Jag kan ta!
Och jag ska bara springa ut härifrån, så kör vi. Eller vi kan köra innan dörren kanske. Ja, den lång cutscene. Här. Då ska vi se. Så jag bara hosta lite först. Vi tar och rollar en vinnare. Där kör vi. Grusove, du vann igen. Grattis Grusove, du får välja ett spel. Titta listan om du inte redan har gjort det och så tala om för mig. Och till er andra så lycka till nästa gång. Har ni tur så väljer han ett kort spel. Har ni otur så väljer han ett långt spel. Välj något kort. Jag vill välja mitt. Det får ni diskutera mellan er. Doom 3 Resurrection of Evil. Intressant. Jag skriver upp. Tillbaka till first person shooters. Här står det. Vi ser antagligen inte vad det står. Men det står. Doom 3 var, tyckte jag ju var ruskigt bra när det kom på sin tid. Hiro klarade precis spelet. Grattis Hiro! Om det är någon som hoppar dit så hälsa från mig. Hälsa grattis! Hur sover? Hälsa grattis! Ja, men du är långt. Resurrection of Evil där. Accept this quest. Deliver 3 dragon wings. Visst. Fan, prata konstigt. Taking care of busy isiness. Okej. Jag tänkte nästan att jag hade dem på mig redan. Thank you, Doom Daddy. See you soon, Alun. Jag vill inte prata med den här killen mer. Han stör mig. Obtain an Aurora Seed. Seeds är typ som TMs i Pokémon kan man säga. Du kan sätta dem på vissa rutor i skillträden på dina Mirages. Här var en side quest klar. Han har en till. Jobby to job. Two healing springs. Så att jag har några. Nej. In på karavanen. Så de kanske säljer sådana i affären nu då. Om vi dör så vi kan hoppa tillbaka. あの、ちょっと休んでいってもいいですか?ああ。いくらでも休んで大丈夫だよ。あ?しかしその格好じゃ日差しで肌が焼けちまいそうだな。ちょっと待っとれ。スナウト。ほれ。サンスクリーン。日焼け止めじゃ。塗っていくがいい。あ?いいんですか?おお、遠慮せんで。 よっしゃ、バッチリ。日焼け止めバリア。ありがとうございます。バリアしたら匂ってきたぜ。何が?ミラージの匂い。向こうだ。北の方ってことなのです?
Void if you value your life. Då ska vi dit. Bara direkt dit. Farligt i öknen. Vad säger du? Längst ner på Grimor. Ska vi stanna och vila lite? Mighty Fierce Sandstorm. Kicked up near Big Bridge. Låter otrevligt. Jopp, du säger också att vi inte ska dit. Då ska vi dit. My flansets. Flansets are just about the cutest thing ever. Jag tror den här fina lila flans är lite för mycket. Plan princess. Vad är det vi spöar upp igenom? Please introduce us. Prism a Flan princess. Her jiggly highness. New side quest. Kista. Kult fan issue 3. Intressant. Many of our readers will have visited the Phantom Sands. This famous desert seems to offer the same scenery and suggestion no matter which way you go, but have you heard the rumors that proceeding correctly will take you to an oasis? Well, the desert may have sand, but so do we here at the Occult Fan. We decided to head to the scene and sift through the story ourselves. Hiv och hälsa tack! Bra! Perfekt! On we trudged amidst sweltering heat, but sure enough, soon one dune was starting to look very similar to the next. Couldn't shake the feeling that we were going in circles. It was my traveling companion Wedge who broke the awkward silence. Chief, I see some kind of bright light coming from up ahead. I turned and saw what he had crossed to the opposite cliff. Light, he said. How strange. I didn't see anything out of the ordinary on my side. The sharp rock faces around me blocked out the sun, but Wedge insisted he could see something. Thinking what I was thinking, readers, excitedly I crossed to where Wedge was standing, dreaming of oasis, or whatever plural of an oasis might await us. Okay. Man måste typ gå på rätt sätt genom öknen. Det var väl inget jättenytt, kanske. Så, ska vi tillbaka till stan. Så ska vi... Nej, vad gjorde jag nu? Options, nej tack. Min sån här har gått upp i level, så vi ska sätta ut lite skills. Så vi kan slåss med honom sen. Vad har vi? Charge. Heavy counter. Den är bra, den måste vi ha. Allows non-range attacks to something to be countered with a powerful blow. Sometimes halves stability loss. Unlock reach level 35. Oh, here. Baby behemoth. Den har vi redan. 40! Strength är väl alltid bra? Slår man hårdare? Adrenaline. Pussy. Lessens the damage taken while hit points is low. Sån kan vi ta. Får vi en strength mirror. Det finns ju såhär items på träden. Så får man ett item. Så vi gömmer den så man ser bättre. Det står synk level 17%, men jag har ingen aning om vad det betyder. Tyvärr.
blank space. You can use seeds on this space. Jag vill inte... Ja, som sagt, jag vill inte förvandla honom till en liten sak, för det behöver jag ingen. Nu får vi gå igenom här, ska vi se vad de här har för skills. Lite bättre sikt över det hela. Agility plus, låter bra. Plus låter bra. När är nästa raffle? När jag är klar med Doom. Jag har ingen aning om hur lång tid det kommer att ta, men vi får se. Så du kan ladda upp dina magiska fingrar tills dess. Alldeles stor kille. Sonic Fangs. Inflict neutral physical damage. Topple strength. Plus, accuracy plus plus, 10 plus is strength. Nice. Good, problem mate. Då så kommer jag vinna igen. Du är varmt välkommen. Så, det var den. Ja, så vi ser en Death Skull har lärt sig något nytt. Hur metallisk och memento. Roligare är ifall fler vinner. Nej, skojar bara. Han kan ju inte vinna varje gång. Så enkelt är det bara. Passive gradually restores hit points. Det låter nice. Strength plus. Nu är det lite kakor på återseende. Lycka till med kakorna. Ja. Det känns som att jag vill byta ut lite grejer, lite killar i min stack. Jag har haft dem rätt länge nu. Raises resistance to death while hit points is low. Det lät så här nischat. Så vi kör på öka stats. Synk. Okej. Fattar fortfarande inte. Jag får läsa på om det någon gång helt enkelt. Så. De här behöver vi inte levela upp, för de ska vi inte ha med oss. Det kan vi levela upp, för du är med. Vad finns det? Critical plus. Flare star. Inflict magical fire damage. Det vill vi ha. Och en trea kvar. Kvittar strength. Måste tyvärr trilla vidare. Lite för mycket att göra. Ska ändra runt i kalendern igen. Bara lära mig vilka typer av spel som känns mest bekväma. Så något ska bort. Okej. Okay. Spännande. Se fram emot imorgon. Du använder mycket magic, så vi tar det. Och tack för att du tittade förbi. Alltid trevligt. Ja, du gillar ju blod. Ja, jag vet inte. Det blev en grej där hela chatten började tjata blod och jag hoppar på och tyckte det är kul. Kul grej. Du får säga till om det blir för jobbigt. Då slutar jag. Critical chance. Restores AP upon landing a critical hit. Jag gillar det här. Bra, då fortsätter vi. Med blod hela december. Hela advent. Ja, får vi ta den då? Du har ju snart lärt dig alltihop. Har du lärt dig alltihop utan... Stats has increased. Stå
står säkert något om sync levels i manualen. Sparar vi. Och då blir det Doom imorgon, helt enkelt. Imorgon kväll blir det Doom 3 expansionen. Har jag någon cool jag vill bära med mig en stund? Du kan dra ditt pepparmixer. Och du kan dra ditt pepparmixer. Här, nu ska vi se här. Har jag två sådana? Varför har jag två sådana? Jag gillar den här skattkistan, han är cool. Och hajen är lite små cool han med. Vi tar med oss kistan. Nu ska vi ha en till. Ny spännande. Vilken smål kan vi ta? Jag hade en sån. Bubbly's White Knack. Kommer inte ihåg vad de är bra på. Jag har två miniflans också. Kan jag släppa ut den? Jag kommer väl aldrig behöva två av en sort, eller? Gör man det? Ta med oss Lucky Toad. Han verkar grym. Jag satt precis innan och sa att han verkar kass. Men hej, sånt är livet. Du får en groda på huvudet. Titta vad fint. Han har en groda på huvudet. De här grodarna på level 1, men det får vi leva med. Skattkistan. Gött. Provar vi det här en stund. Ingen aning om det är bättre eller sämre, men vi kör för att ha kul. Och det spelar ingen roll. Vi vilar lite och så får jag... Är det mer? Det är ingen mer. Nej, okej. Okay. Vi har en free slot. Det är inte mycket. Nu ska vi gå och handla. Så vad för nya grejer som har dykt upp. Sånt till. Tre sådana. Ah, här är något nytt. Shellstorm bestows the effect. Nice! Då kan vi fånga... Kör vi 15 av varje bara. Vi måste ju slänga så här buffs på vissa för att fånga dem. Nej, den har ju redan 15 av. Som man har sett annat. Lagret med items. Allt måste sluta på 0 eller 5, annars får jag OCD. High potions kan vi köpa en bunt av också. Ja, jag har hoppat. Have a fantabulous day. Nej, nu ska vi tillbaka ut igen. Först såklart 25, ja.
har inte gått upp något i procent, men det är ju för att vi inte har fångat något nytt på det senaste. Nu ska vi se. Tillbaks till karavanen, och så ska vi nu ut i den här öknen då de pratade om som vi inte skulle gå till. Du var där. Jag har fortfarande inte hittat de här, nu ska vi se. Adventure log, mini-ventures. Vi ska slå ihjäl tre kaktus också, men jag har ingen aning om vart de finns någonstans. Ja, vi får se om vi hittar några, det borde ju finnas kaktusar i öknen om inte annat. Det låter ju inte helt otänkbart. Wow! Rider vi mot solnedgång eller något? Always going prepared. 旅の準備はしっかりな。砂漠でもミラージュたちは元気です。なんで急にナレーション風なの。いや、なんとなく。あ、vi hittat den, då kan vi resa hit. If we got lost in the desert, just follow the light. 砂漠の道に迷った時は光の差す方へ進みなさい。 OK. あれ？ハッ、そうすべきスカッチスタ、俺はワンスカッチスタ。ウォーウォー、färdiga med det tramset. Han har bomber med sig. Bomber vet vi vad de gör. Den här killen visste vi också vad han gjorde. Det är Bambino är det till. Och så bara kasta Libran på en sån för här. Skillar vi nyfiken igen. Inflict confusion to create a prism tunic. Roliga attacker! Ska vi ge soldaten först, tror jag. Eftersom det är hans prismor så kan jag inte fånga dem så länge han lever. Abaddon Flame? Det låter nice. Red Fang är bra. Vi kör Wild Horn. Yes, nu kan vi fånga dem! Jag måste kunna göra Confusion på dem först, eller? Flip Confusion, har jag något som gör det då? Vi köpte nya grejer. Shell, Oblivion, Protect, Preserve, Blindness, Sleep, Fusion, Loco Weed. Ja, det är något logiskt. Hosta! Nice! Första försöket! Hype! やったな。よかった。
most frequently found in desert areas. Don't worry, Junior here won't self-destruct. Did you know that bombino means small bomb in real, actual Italian? Right? Let me step back to him now. Okay, so the bombino bomb, also the king bomb, eller vad han heter. Bossen där. Ja, det finns tre vägar att gå. Spännande. Där borta är ju ljust. Och så över på andra sidan kan man... Wow. Vad är det den här gången? Nej, de där katterna har jag aldrig sett förut. Vad är vi svaga mot? Vind, vatten och mörker. Det borde vi kunna göra något med, va? Och sen är det fortfarande väldigt firebaserad. Vind, vatten och mörker. Han hade inget sånt. Det är 120. Jag tror inte jättehårt. Du hade väl mörker? Eller bytte jag bort allt som hade mörker? Vad var det i torch? Eld är ingen bra idé, nej. Varför tog jag? Okej. Då får vi nästan gå och byta här igen. Vi kan inte hålla på så här. Slå dem. Använda items på sånt här trash. Det var jord. Nej, det var helt meningslöst. Ja. Rätt väg. Det är en sten som ser ut som en kaktus till och med. Saki kara kikoeru oto dandan fuete naku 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 nai? Sono iikata da to dochi da ka wakaru? Lur miracle. Itsumo no i. Just det, jag har ju equipa lite sånt. Kan inte kolla till på ett tag. Really quick Grand Slender effective lure. Vad gör lure då? Strength är ju aldrig fel. Testa. Se vad som händer. Random battle. Katterna fria. Kanske vi kan fånga en. Se vad de inte tål när de är själva då. Det skiljer sig ju från när de är i en stack. Nej, det gjorde det inte. Vatten och vind. Leave only this large standing crate. Ja, det är ju lätt. Det är bara att slå jävla lunda med. Jag har ingenting som är bra mot dem ju. Kan man slå dem? Gör du något? Okej. Okay. Det var ju bra, men det var ju critical hit. Vad blir pojs? Aj, aj. Sandy coin.
igen. Potion på dig. Potion på dig, potion på dig, potion på dig. Alla får potions. Ja, två kvar. Noll! Hur kunde du göra noll? Vad hände där? Ja, och då får vi göra det sista. Man måste slå någon svagare lite först. Miss! Då slår ni för noll och sen missar ni! Bra fräcka alltså. Yes. Nice, jag gillar den här, så cool. Just det, vi ska sätta skills på kistan och gudda. This one gritty kitty is it almost looks like it's made of sand. Sandy cores can sometimes neutralize physical attacks, and we know there's some hand. So run through your options before you swing. Does it require a sandbox, litter box, or any other kind of box? Cool. Nej, jag skulle ju tagit den istället för bomben såklart. Well, fair enough. Var är han? Här är Jula. Vad kan du lära dig? Straw? Okej. Okay. Balance. Subdue. Inflict non-lethal, neutral physical damage. Auspicious theme. Bestow accuracy och evasion up. Det är bra. Jobbar oss däråt. Nej, den går till fem! Subdue. Det var nog allt vi kunde. Resist confusion mirage, den kostar 4. Nej! Fel knapp. Fel knapp. Låt se kistan lära sig då. Arcane counter stance. Enter counter stance and retaliate against magical attacks. Nej. Counter låter betydligt bättre. Hur ser mina stacks ut där? Bättre att använda de stora stärkarna. Vila upp lite grann. Försöker vi inte rida. Först, Chocobo! Nut Eater! Den här svarar jag på vind och mörker. Men jag har ju inget sånt. Så är de nu svaga när de står i hög. Om jag fortsätter använda fire så är det jättebra. Faktiskt. Det är vi resistant här på. Ja, då har vi bara 9 kvar. Så vi ser hur man fångar dem. Fångar dem. Det är en nut.
Eater. Han har svans. Det kan inte vara coolt. Use magical enchantments on the Mirage. Okej. Hur man gör med Chocobo. Give the Mirage Dizzle Breeze. Men det har vi massor av. Ja, då slår vi gärna Chocobo först. I och för sig vi kan. Nej, men det finns inte. Vem är det som har käpp? Då kan man väl targeta andra med. Så. Det var ju du som... Åh, herregud vad trött jag blir. Ja, då borde vi kunna fånga dig nu, eller? Ja. Vi gör ett försök. Men. Fail indeed. Provar jag. Nej, sluta nu. Är du så jobbig? Framåt. Europe. Jag börjar nästan bort. Det går inte så bra. Jag vill ju fånga dig. Måste jag slå ner honom lite? Jag vill slå en gång till och dör han ju. Jag stackar verkligen. Så vi slår gärna Chocobo först. De är jobbiga här. Men, ja, det kanske var bra i och för sig. Vi anstärker här så vi kanske går lite svagare. Nämen. Ta slut för att de velar så mycket. Stopper. Så att den stacken välter. Ja, men för att det är Prisma Laden. What it wants to that, right? Chocobon! Du ska inte äta den! Aj, får jag slå och ta Chocobon först då? Nej, han dog! Fine, whatever. Så gillar jag. Ja, det är viktigast att inte dö i alla fall. Jag ska alltid komma tillbaka och fånga dem sen om de är för jobbiga. Nej, nu dog jag. Oh, whatever. Vi tar den nästa. Det var en väldigt bökig fight.
が暮れる前に抜けちゃった方が良さそうなのです。Men jag är på väg mot ljuset, det var det man skulle... Jag vet inte hur lång den här öknen är. Quest, bara helt resan här. I alla andra Final Fantasy-spel så sticker de bara hela tiden. Riktigt slow. Questen säger defeat. Slå en gång och se vad som händer. 1000 nålar! Shell, Oblivion, Protect, Preserve, Bind the Sleep, Conclusion, Poison, Dispel. Så jag kan... Oh! Det kunde jag! Miss! Det var ju mindre bra. Så upp över 1000 eller annat som inte dör. Det är en XP. En sån. Gud, det var dåligt. Men. En till kaktus. En till kaktus. En till kaktus. Nej. Det var väl ungefär så långt ifrån en kaktus man kan komma här. Oh boy. Vad var det de var svaga mot? Vatten såklart. Hur kan en bomb vara stark mot kyla? I don't get it. Det har ju inget. Slänger vi sådana? Sprutar de där man... Har man dem så kan man ju använda dem. Det trodde ju inte var olagligt. Den här killen var inte svag mot något speciellt, så här kan vi ta lite vad man vill. Wildhorn! Stånga honom! Hänga på! Vertical cleave. Flare Star kostar 10. Jag måste testa. Att spela använder den igen. Gjorde inte jättemycket. Det där gjorde betydligt mer. Jag vill inte dö än. Man, väldigt snart dör jag då. Kommer vi framåt eller springer vi i cirklar? Hej, vi kommer framåt! Wow, jag får missa skattkistan. Två high potions! Amen! Jag vill ju bara till save pointen. Nu kanske vi kan fånga en. Se, vad skulle... Magicen... Nej, inte den knappen. Den knappen. Om ni är svaga mot eld, det är ju perfekt. Så ska man ha en magic enchantment. Nice! Nu bara att försöka ha ihjäl alla utan en, och sen försöker vi fånga den! Scissors, blaze spikes! Inte slå på den som är för svagad, för den ska vi fånga. Så. Shell på den sista så att vi fångar honom. Hoppas jag. Om det går den här gången. Förra gången gick det så jäkla bra. Oh boy. Den enveten ändan här.
gör så. Kan vi slå med de svagare killarna och se om man kan få ner en mil till? Det är så nära! Ännu lägre, borde det vara ännu lättare. Yeah. Vem är det som slåss nu? Du slår rätt hårt. Du får ta det lugnt. Tjock, jag vill säga. Den lilla tjocken går för slåss. Nej, men inte heavy counter. Whatever. Jag tror lycka tredje gången. Det sitter så coolt med heavy counter som jag trodde. Det förstör hela planen. Save! Jag har gått upp 2% till i Mirage-samlandet i alla fall. Gött mos det. Oh boy, här kommer någon sorts sandmasket. Ja, vad vill du mig? Vad har jag gjort er och varför? Måskaste, jag har några gymen och nackar i taxan? Okej, jag hoppas de är svaga mot eld, för det har jag mycket av. Sandworm! Unimprisonable, svaga mot frost, vind och vatten. Ja, fixar vi. Det är därför jag köper på mig såna här grejer. Vi gör max 2-2, så att de blir ju aldrig liksom för powerful. Då borde en mask dö. En mirage med en vattenförmåga. Jag vet exakt varför jag säger Pokémon. Det är för att det här är typ Pokémon. Det borde vi kunna slå ihjäl, tycker jag. Man inte gör någon typ jättejobbig attack. Vad var det? Han var inte... Han var... Han absorbar ju inte eld i alla fall. Det är bra. Samspola! Miss! Får ni jättegärna sluta med. Det är inte till min fördel. Jobba för mig nu, ni får inte missa längre. Det står i ett avtal. Ja, vad
beğendi mi? Yine mask. Lightning? Yep. Sweet. Tasketekurete, この時間は奴らの時間だ。だからマスクローラーズポッターファンの役目のダメフルメンマスキーマジで。戻るぞ。ジョーズケとサンドアームエクシステッド、ヨグマ。サンドアームの。Ooh, it's a thing of beauty. Lightning, how's that, Yara? しかし、噂の丘からの大人が砂漠の越え方も知らないとはな。やっぱ噂になってんだ。もしかして喜び始めてる？あんまりいいことないって。温まりますよ。Värma upp sig mitt i öken. どうも。Låter som att de har missat en liten detalj här. ありがとうなのです。四つの鍵か。なるほど。それもあってか。鍵のこと。何かご存知だったりします？鍵は地、炎、海、Shadow? 闇の4つだと聞いたことがある。その鍵の場所とかも聞いたことあったり？ライトニングさん、いや、すまんな。鍵のありかについては私は聞いたことがない。それより私は聞いたことありますよ。地の鍵、それは魔法を輝く地に。海の鍵、それは海底深い神殿に。闇の鍵、それは朝の訪れない地に。おお、ちょっとだけ具体的な感じ。まさかそれは赤の予言の印象か？ええ、よくご存知ですね。何です、その印象というのは？予言の現象にしか存在しないと言われている、隠された章だ。しかし現象が読めるのは？聞いたことがあるだけですよ、現象を読んだ方からね。バハムート軍の巨像はさすがに知らないよね。知ってるわけないでしょ。そうですね、噂でよろしければ。嘘、あくまでも噂ですが、クリスタルの塔の先、神の道を越えたさらに先に、御使いが住む神の城があると。御使い、つまりバハムート軍の王。おお、ならやっぱり4つの鍵を手に入れてクリスタルの塔を目指せばいいってことだよな。そうなるね。なんか安心したら眠くなってきちまった。ゲスピニングスミッツさん。もうランの眠気が移ったみたい。今日はここで。そうだとさんじゃん。寝ちゃおうぜ、姉ちゃん。そうだね。おやすみなさい。おやすみ。Kan man inte ligga i en vagn eller något istället? Mer cutscenes.Cool. Ooh. Ooh, oh.
på ett slott ur sanden. Tror du de ägde hela världen till? Lite oväntat faktiskt. Jag blir drogade. Edgar. Du är en av de snälla killarna. Kanske inte i det här spelet då. Sexan är en av de snälla killarna i alla fall. Oj, oj. Amari Lady ni hidoi atskai o suru na yo. Lady には優しい。 Cheryl never gets the girl. これが私のモットーだからな。くだらん。なんだあいつ。まさか、バハムート軍の。その大人の処理も私に任せてくれる約束では？処理って、一応私もレディですけど。そうだな。いや、大人とはいえ、もう少し大人になることだね。おい、ふざけやがって。ラフ！ふざけるやつなりってふざけるなんだ。あまり手荒な真似はさせないでほしいな。おとなしくしててくれ。なんだよこれ。わからないよ。Lightning's champion medal has been unlocked. Save yes. Låter som en bra idé. Lost powers. Måste vi väl hitta dem igen då? Ushinatta chikara. Mer gatsit. Jag gillar storyn i och för sig, så att det är bra. Nejan, daijoubu ka? Ran mo daijoubu? Ma, demo... Nanda yo, kore? Tokoro de, koko doko? Det finns en save point i alla fall. Så inte mycket. Den heller. Sparar igen. Koko te doko nan desu ka? Ma, obito. 大人が何をしてここに放り込まれたんだ？フィンガル城？ここはフィガロ城の地下にある刑務所だよ。刑務所？マジで？刑務所とは名ばかりの処刑所みたいなもんだがな。ここから出るにはどうしたらいいんですか？気持ちはわかるが、今は諦めた方がいい。守衛こそいないが、意志を持った機械たちが逃げ出そうとする人間を飼っているんだ。生き残るだけでも精一杯さ。意志を持った機械？ミラージュとは違うの？俺に難しいことは分からんが、ミラージュとは違うようだな。昔城の地下にこの空間を見つけたフィガロ王が調査のためシンラに助けを求めた。その時シンラが持ち込んだ機械が突然意志を持ったように人を襲い始めたのさ。そしてここは放棄され、手に負えない犯罪者が放り込まれるようになったらしい。Låter ju definitivt som ett ställe vi ska ta oss utifrån. 出かけるのか。なら気をつけるんだな。なあ、そうだ。ここで集めたものでよければ、安く売ってやる。Samma skit som vanligt.
behöver mer såna här som gör skada på saker och ting. Men det har du inte. Shit, vilken tråkig typ du är. Du har inte ens high potions. Wow. Castle Summers. Vad finns det här ute? Ser kartan ut, en stor cirkel. Oj. Oj då. Det här kan bli förvirrande kanske. Det här kan inte gå. Händer något? Jag hade varit uppsatt en gate i ett slottsfängelse. Skriptat eller är vi game over? Nej, det var lugnt. Ja. Speedmouse! Vad är det här för typ av speedguide? Det här är vad du får om du blandar Final Fantasy och Pokémon. Och välkommen hit! Och talgoxen är kvar! ありがとう。俺も大丈夫。本当助かったよ。遅れてすまなかった。これはスコールだ。まずは箱。それはある場所で発掘され研究開発されたアルトボックスというものだ。ミラージュ使いが使用するミラージュを手に入れ閉じ込めるものに似ている。 私たちにこれを少し時間が欲しい。あ、ティンガーブラン。
Magitek Armor Elbox. Lagom stort huvud ungen har. Yep. Mechanized suit of armor crafted by fusing technology and magic into one totally cool chassis. An epic tale begins with the three of these washing through the snow. Vi börjar på Final Fantasy 6 där. Hellboxes are special containers that you'll need if you want to capture mechanical mirages. A rumor has it that Chocolate sometimes gets Hellboxes in stock. Stop by the shop if you're looking to get your hands on more. Also, that is, Hellboxes bring back a lot of personal memories for Anna Cross. Hellbox technology originated outside of Grimoire, but sometimes the borders between worlds get a little fuzzy, and, well, that's a story for another time. I am a member of the Twin S Twin-S-Ni-San, a member of S.E.E.D. as a member of the S.E.E.D. I heard about you from Histis. Histis? He gave me a car. Oh, that's the guy with the glasses. Aj, aj, aj. Nej, då har jag glömt att använda maskin. There's a searcher on the prowl. You aren't looking for a fight, you better hide until it's gone. Or if you want to imprison one, why not let it find you? Det gick sådär jävla bra förra gången. Fångar vi den? Nej, han står först. Cure! Hallå, eller? Tråk, bråk. Fångar den? That's... Som sagt, lite Final Fantasy och lite Pokémon. Totalt ett riktigt bra spel. Hovering eyeball that patrols its surroundings, looking for suspicious activity. Has been issued a license to search, not to kill, but that doesn't stop it from trying. Here's the default, looks good. Måste ju använda grejerna. Skattkistan. 9 potions. Varina. Sono takino koto wa ore wa shiranai. Kono hanashi wa anta tachi wo koko ni ireta Edogawa kara moshikakerareta. Aitsu kara? Nanda? Aitsu no kuni tomo ieru sabaku no shiro ni uchikomarete iru. The Roger's has learned Zap ability can electrify and energize objects. Use the ability on machines, special devices, and everywhere you see. Hey. Perhaps they do feel a bit out of place, but only because most of them aren't from Grimoire at all. Ah, good at that. Sweet loot. High potions. Nectro marbles. Ah, その has that. そう、エドガーは初めからあんたたちにこの作戦に参加してもらうためにここに送ったんだろうな。いやいやいやいや。ああ、ウスウスポスケリタヘボタフォッシュ。フィガロは連邦に無理やり組み込まれていて、常時監視されている。それと、エドガーは、あいつらが、なるべくなとんびきゃ、まあ、whatever。
怎么样看风眼Jag vill bara fånga en till av varje så alla har reduced hit points. Physical attacks. Går, kanske bara kan ha en. Faith! Okej. Okay. Kan jag fånga den eller är det bara något annat puffenstern för sig? Fixar det efter striden. Får inte ge dem något skills här. Vi ska upp oss i alla fall. Vi har loot. Nio potions. Mokteki no zero-ban makoro wa yakkai na mirage no soukutsu ni natteru nda. それで、そうだ。あんたたちにそのミラージュの相手をしてもらおうと思った。タブだ。あれあれ。奴らにミラージュ使いの力を封じられたのか。封じられたのか。どうされたのかわからないんですけど。私、フンキャパターンセットだ。使えなくなってるのは確かです。ミュージカルだみたいな。ミラ。Spring hela vägen runt. Så, ja, nu ska vi se om hur de funkar i strid. Nice. Fånga en till sån. Och det är ju tråkigt. Slår vi ihjäl dig istället. Slår vi ihjäl båda, eller slår vi ihjäl. Nu kan jag få. Nej, så har jag den andra stacken också. Nej. Det gick ju sådär lagom bra. Det var väl en gång till då. Går det inte, eller har vi bara oflyt? Måste kunna ha mer än en, jag har mer än en av andra.
Nu gick det. Det gick. Det här var lite oflyt. Perfekt. Släng in den i stacken. Hila upp oss och sen fortsätta springa. Full stack här. Nice. Nu börjar fånga en large till Magitek Armor till då, så vi kan ha den andra stacken. Sådana. している工作員彼女ならその封印が解けるかもしれない。あくまで可能性の話だな。あ、ルーツさ、おしゃべりを終わりだ。ダウンスハイポーション。あくまで可能性の話だな。さ、おしゃべりは終わりだ。先を急ぐぞ。はい、アビリギネアルボックスかわるよ。しキャブルってフォーヤーノン。あ、det var så. Nej, jag vill inte ha fler såna. Jag försvinner mitt liv. Shoto, daijoubu da? Åh, fejt. Det skadar ut mig. Dra mig till nästa save point så ska jag ta och stänga av sen. Jobba sig där. Ja, det är om man vill spela stealth. Ja, det gillar det. Jag har redan varit. Det är fel trappa. Vi måste en trappa längre fram. This is the staircase I've been looking for. Nu ser kartan ut här. Först så är det nog loot här, ja. Fem stycken Phoenix Crown. Tror du att vi ska dö så mycket? Have faith. Nu ska vi se här. Här var det något speciellt. Ja, vi springer ner här. Men varför gör jag så här? Jag har ju inget att fånga dem med. Eller? Firebeam! Varför kan inte jag göra det då? Det är inte rättvist. Ner för den här trappan. Ja. Så var det. Jag ska ner för trappan. Sen är
den skattkista under trappan. Hej! Okej. Ah, det var två sådana, det är inte så svårt. Miss! Ja, det var ju mindre bra. Det blir ju helt... Sluta missa. Det har du inte betalt för. Stoppers. En häst. Vi får en stol. I kartan var det skulle fram. Jo, här vi ska ner. Kartan igen. Hela vägen runt för att se om det finns någon loot. Ah, yes, en stol. Tack, snälla. Nice. Ah, ska vi se om vi kan fånga den. Slår vi alla små först så vi får i fred. Jag förstår han inte gärna på ett slag, varför lämnar han någon som riktigt points? Reduce and take it points. Yeah, let's do so. Miss! Boxen två. Jag behöver bara en. Jag måste hitta dem också. Det där är jättebra. Är det en stor de är där? Stor! Snälla! Yes! Spöra upp den lilla skiten först. Oh boy. Missande! Den i alla fall. Det här är ju det enda jag kan göra, så får du bara hoppas.
love. Can't be from that, yeah. Yes. Ja. Har vi full stack på båda? Perfekt, jag behöver gå och göra i ordning lite grejer inför jobbet imorgon. 1% extra i Mirage-manualen. Så, och så. Då tackar jag för mig för ikväll. Och så ses vi kanske nästa gång. Nästa gång blir det Doom 3 expansionen Resurrection of Evil. Så, tack och hej!